Nålbindning är en av våra äldsta textila tekniker. Man bygger upp plaggen genom att sy öglor med garn och nål. Benämningen att nålbinda är ganska ny. Förr sa man sömma, nåla eller binda. Tekniken har förekommit i hela landet och finns i en mängd olika varianter. När stickningen slog igenom under 1600- och 1700-talen gick nålbindningen tillbaka och kom att leva kvar i vissa områden, bland annat i Värmland, Dalarna och Hälsingland. Ullgarn är det vanligaste materialet och eftersom plaggen blir varma och slitstarka passar tekniken särskilt bra till vantar. För att få vantarna extra varma och täta brukar man valka dem, filta ihop dem med hjälp av varmt vatten och såpa, och då kan man använda sig av en sån här valkbräda. De broderade vantarna kommer från norra Värmland och kallas Dalbyvantar. Mönstret är präglat av former från 1800-talets mitt och de har levt kvar i en levande tradition. De var ofta brud- och brudgumsvantar och användes vid särskilda tillfällen. Man har också nålbundit i andra fibrer. Här ser vi ett par skotällingar som gjordes i vattenavstötande tagel och bars på fötterna mellan sockorna och stövlarna. I mjölksilen ligger en siltapp som är bunden i kosvanstagel. Här är några olika nålbindningsnålar i trä och ben. De kan också vara tillverkade i metall. Och nu ska Sofia Långström lära ut hur hon nålbinder. Så vi går till Delsbogården som är från Hälsingland. Jag ska visa er hur jag gör när jag nålbinder vantar. Det här är den färdiga vanten som det ska bli till slut. Och för att nålbinda så behöver man förstås en nål. Min är gjord av ben. Man kan också ha nålar som är gjorda av trä eller metall. Så behöver man garn som är av ull. Det är ganska viktigt att det är just ull. Och det finns väldigt många olika varianter av nålbindning. Och jag ska visa er den varianten som jag kan och använder mig av. När jag lägger upp nålbindningen så börjar jag med en enkel knut som jag sätter runt tummen så här med den löpande tråden mot mig. Sen tar jag nålen och sticker in den under den här tummaskan. Vrider nålen mot mig. Och sen in under tummaskan igen. Sen när jag drar igenom så åker maskan av tummen. Så drar man åt tråden så att det blir en ny maska runt tummen. Då får jag 2 öglor här bakom tummen. Där sticker jag in nålen. Vrider nålen mot mig. Sticker in under tummaskan och den löpande tråden. Nyper till runt knuten och drar åt. Nu har jag 3 öglor bakom tummen. De lyfter jag med nålen. Vrider nålen mot mig. Sticker in under tummaskan och den löpande tråden. Nyper till och drar åt. Nu har jag 4 maskor bakom tummen. Då lyfter jag de 3 senaste. Vrider nålen mot mig och sticker in under tummaskan och tråden. Så fortsätter man så här. Så det blir som en kedja. Nu har jag kommit en bit på den här kedjan och tråden som jag syr med börjar ta slut. För till skillnad mot till exempel stickning och virkning när man har en löpande tråd som bildar maskor hela tiden så måste man skarva nålbindningstråden och ha kortare längder eftersom man syr och drar igenom hela tiden. Och när man skarvar då är det viktigt att man har ett ullgarn som inte är behandlad för att kunna tvättas i maskin. För man skarvar genom att repa upp lite av garnet och sen lägger man det lite omlott. Så här. Och sen väter man skarven med saliv. Och gnuggar mellan händerna. Det här gör att garnet tovar ihop sig. Så det blir en hållbar skarv.
När man är nybörjare så kan man tänka på att inte ha för lång tråd att sy med. Det blir lätt lite trassligt. Sen är det bara att fortsätta sy. Nu har jag kommit en ganska lång bit på den här kedjan så det är dags att ta ihop för vanten. Och jag gör den ganska stor för att jag ska valka den här vanten sen så den krymper lite. Dessutom så blir nålbindningen ganska stum. Det är ingen elasticitet i den direkt så att det är bra att göra den så stor så att man lätt får på den över handen. Och när jag tar ihop då lyfter jag 2 maskor i början på den här kedjan. Och sen lyfter jag de här 3 bakom tummen igen. Och vinklar runt under tummaskan. Och drar igenom. Sen tar jag den andra av de 2 maskorna från kedjan. Och en ny. En gammal och en ny. Sen de 3 bakom tummen. Och drar igenom. Eftersom nålbindning är en ganska fri teknik, det är svårt att ha en precis beskrivning för det beror så mycket på garnets kvalitet och hur tjock tumme man har till exempel. Så är det ganska bra att göra båda vantarna i ett par parallellt så att man får dem likadana. När man har kommit en bit på vanten då är det dags att göra hålet för tummen. Och då fortsätter man bara sy en sån uppläggningskedja som man gjorde i början. Så syr man den tills man har ett lagom stort tumhål. Då fortsätter man bara sy fast den i vanten. Om man vill göra ökningar i vanten och göra den större, då syr man helt enkelt 2 stygn i samma 2 maskor. Så är de 2 maskorna igen. Sen syr jag ett nytt stygn. Sen tar jag i samma 2 maskor igen och då blir vanten större. Sen kan man också göra minskningar när man till exempel ska avsluta vanten. Då tar man en gammal och 2 nya maskor från arbetet. Då blir vanten mindre. När jag tycker att jag har nålbundit färdigt mina vantar och minskat lagom mycket, då syr jag bara ihop toppen med samma garn som jag har nålbundit med. Sen kan man nöja sig med att ha vanten så här. Men för att få den extra varm och skön så kan man valka den. Då krymper den och så kan man forma den efter sin egen hand. Nu är det dags att valka vantarna. För att göra det så har vi gått ut i fähuset. Och det fungerade också som grovkök. Och att valka vantarna betyder att man filtar dem eller tovar dem lite grann så att de krymper och blir täta och varma. När man valkar så använder man sig av varmt vatten och lite såpa. Sen gnuggar man bara vanten åt alla håll och på alla ledder. Och värmen och såpan gör att fibrerna i ullen hakar i varandra. Jag brukar tycka att det fungerar ganska bra att valka direkt på händerna, för då formar man vantarna efter sina egna händer. Man kan också använda en valkbräda eller någonting annat att valka mot.